God kväll och välkomna till en hel afton i lättsamhetens, glittrets och spänningens tecken. Lättsamhet, ja det här är ju en tävling i populärmusik initierad av Eurovisionen för att stimulera och engagera tonsättare, textförfattare, artister, musiker och så som tittar och lyssnar förstås. Och glitter, ja vi hoppas verkligen att vi tillsammans med de 10 artister eller grupper ni kommer att få möta här ikväll ska lyckas göra den här tillställningen så festlig som möjligt. Spänning, ja. Jag vågar väl avslöja att de här 10 kanske känner kittlingen lite grann nu. Och det gör väl ni som tittar med får vi hoppas. Så ska det ju vara. För nu gäller det ju. Nu gäller det en plats i den stora Europafinalen om Eurovisionens Melodi Grand Prix. Lördagskvällen den 2 april. Direkt sänd här i TV1. Men redan att ha kommit så här långt som hit till den stora svenska finalen är något av en bragd för de här 10. För de har kämpat med uppemot 1000 andra bidrag som är granskade av en jury från Sveriges Radio. Men nu ikväll tar en annan jury vid, den stora folkjuryn som sitter i 11 svenska städer från Luleå i norr till Malmö i söder. Den här juryn ska jag berätta mer om senare. Jag vill bara tala om för er som tittar att den juryn inte hör låtarna för första gången nu. Juryn har via radioledning kunnat lyssna till repetitionerna under hela lördagen här. Detta för att juryn ska kunna bekanta sig ordentligt med tävlingslåtarna. Och nu tycker jag att ni ska bekanta er ordentligt med kvällens kapellmästare, Lasse Samuelsson! Bekanta er också med och gör er till riktigt goda vänner med vår kör, sånglärkorna Kerstin Bagge, Annika Risberg, Bosse Andersson, Jan Bråte. Under varje tävlingsmelodi kommer ni förstås att stampa takten till vår, eller rättare sagt Lasse Samuelssons mäktiga 18-mannaorkester. Och för att vi inte ska slita ut Lasse Samuelsson, han ska ju räcka länge, han kommer olika dirigenter att avlösa varann framför orkestern under kvällens lopp. Först på plats nu när det drar ihop sig till premiäruppspelning av tävlingsmelodi nummer 1 är Bruno Glenmark. Bland artisterna som framträder här ikväll finns en hel del nya namn, åtskilliga debutanter. Men den som tävlar som nummer 1 har ni sett en gång förut i en Eurovisionstävling. Hon, för det är en hon, vågar påstå att hennes bidrag är det bästa som finns. Och hon heter Lena Andersson. Det bästa som finns är bofinkens sång, nyslaget hö och löv kring en midsommarstång, en natt som väntar ut, en sommar utan slut. Som finns att inte bli våt av morgonens regn som smattrar på takkupans blåt, ändå ha tid att somna om fast klockan har ringt en gång. Bara ett
ut och skriva svar till någon vän. Vid lampan i skymningen. Det bästa är sommaren. Ja, det här var ett stycke som kompositören tror på, för han eller hon har alltså kallat det bästa som finns. Och den som står bakom nästa melodi är också fylld av tillförsikt, för den låten är döpt till Å vilken sång. Plats för näste dirigent, Anders Henriksson. Och melodi nummer två ska sjungas av två som båda är flickor, som båda har sysslat en hel del med kabaré tidigare och som heter Greta och Malou. Vilken sång. Ja, så småningom får vi höra och se vad folkjuryn tycker om melodi nummer två. På dirigentplatsen avlöser storheterna varann. Nu är det dags för Lasse Samuelsson. Och den som ska sjunga melodi nummer tre, Du och jag och sommaren, är en gubbe som har varit ända borta i Nashville, USA och sjungit. Men vad är väl Nashville mot Cirkus, Stockholm? Här kommer Mats Rådberg. Så här blå
har himlen aldrig varit. Så här lugnt har molnen aldrig seglat förbi. Och jag vet vad det beror på. Ja, jag vet vad det beror på. Har vinden aldrig smekt mig. Så här mjukt har gräset aldrig känts någon gång för. Och jag vet vad det beror på. Ja, jag vet vad det beror på. Du och jag på sommaren, det är den enkla förklaringen. Du och jag på sommaren, det är den enkla förklaringen. Sommaren, ja, det var tävlingsmelodi nummer 3 som du och jag och juryn har avnjutit. Juryn, ja, det är egentligen inte en jury utan 11 stycken jurygrupper som sitter i 11 städer. Det är till lika delar manliga som kvinnliga ledamöter i de här jurygrupperna. I varje jury finns det 10 ledamöter plus en ordförande, och varje jurymedlem har till uppgift att sätta mellan 1 och 5 poäng på varje låt. Sen räknar ordföranden samman poängsiffrorna, och den låt som han finner ha den högsta poängsiffran inom sin jury, den rapporterar han 12 poäng för hit till oss. Den låt som blir 2 inom en och samma jury får 10 poäng. 3:an inom den juryn får 8 poäng. Och sen blir det 7, 6, 5, 4, 3, 2 och 1 poäng till de som kommer därefter från varje jury alltså. En som säkert kommer att samla ganska många poäng ikväll är en av våra dirigenter, för han är med i 3 hela tävlingsnummer. Lasse Samuelsson! Och efter en sån vinter som vi har haft och fortfarande har, är det väl lika bra att vi kör med en sommarlåt ytterligare. Sommaren 65, framförd av landslaget. Lämnade Stockholm utan någon saknad. Jag ville ut och se mig omkring. Livet var härligt och världen var min. Jag tänkte inte missa någonting. Tog tåg till Paris, köpte enkelbiljett. Stannade till i Köpenhamn. Gick omkring ner på Ströget och kände mig fri. Nästa stopp blev Amsterdam. Och jag minns. Jag minns en, jag minns en sommar 65. Kom fram till Paris klockan 4 på morgon. Jag hade inte någonstans att bo.
Så jag gick omkring från hotell tills jag föll i sömn under en bro. Ja, tiden går fort när allting är nytt. Jag lyfta hela vägen till kant. Jag satt ner på stranden och spela gitarr och kände att min dröm blivit sant. Ska sommaren 65 bli en storslager har landslaget tänkt sig. Deras bidrag har nummer 4. Ja, deras bidrag kanske jag inte ska säga, för vem eller vilka som har gjort de olika melodierna och texterna, det ska ju vara en väl förborgad hemlighet. Men det är klart, det är tillåtet att gissa. En och annan har försökt, har vi sett, och vi kanske inte ska vara alldeles säkra på att gissningarna är riktiga. Vi ska avslöja kompositörer och textförfattare så småningom i samband med prisutdelningen. Ni är väl kanske många som sitter hemma och för egna protokoll nu. Notera då att vi har hunnit fram till nummer 5 och att vi ska ha byte på dirigentplatsen förstås. Taktpinnen har på stafettvis vandrat vidare till Anders Henriksson. Och nu ska 18-mannaorkestern som han står framför förstärkas med ytterligare en instrumentalist. Det är Ola med fiola, och den som ska sjunga om honom är en gosse som inte har sjungit alls offentligt på 3 år, säger han. Men däremot har han skrivit 300 låtar på 3 år drygt. Här kommer han och här kommer Ola. Kenneth Greutz och Erik Öst. Då stråken går så taglarna i, för ingen kan spela på fela som du, och snart i dansen man jäntorna styr. Hari, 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 hori, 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 hori. Man dansar runt som skjorta med sur, när felan ljuder varje refräng. Så dra en låt i moll eller du, så vi får ta en redig säng. Yeah.
Kenneth Kreutz och Erik Öst och Ola med fiola. Och så byter vi melodi och artist och dirigent. Framför orkestern står nu Leif Karlqvist. Och melodi nummer 6 ställer en fråga. Minns du Hollywood? Alla som svarar ja får sitta ner i bänken och lyssna till, inte Hollywoods men väl Sandvikens egen Thomas Ledin. Minns jag rätt så är vi framme vid tävlingsbidrag nummer 7 nu. Dirigent den här gången, Kenneth Stag. Och det handlar om en drömfigur nu vid namn Johan B. Lund. Och den som alldeles säkert drömmer om en plats i Londonfinalen den 2 april med den låten är en herre som gör sin fjärde start faktiskt i en Eurovisionsslagertävling. Varsågod Svante Thuresson! Johan B. Lund. Vem är Johan B. Lund? Mitt i natten kommer han en stund. Johan B. Lund. Vem är Johan B. Lund? Ordnar drömmar åt var sömn i kund. Sitt nattskift mellan 12 och 5. När du sover tungt så är han den
som är guide i drömmens land. Han tar med dig på sin jetmoped och ser till att tiden vrids ur led. Allt du önskar kan bli verklighet. Johan Belund, vem är Johan Belund? Stjärnglans kommer från hans paraply. Johan Belund, vem är Johan Belund? En märklig man som ger oss huvudbry. Ordnar drömmar från sin drömmafrik. Plötsligt kanske sjunger du musik som kan höras överallt. När det dagens har han jobbat klart och du vaknar upp till dagens start. Allt du önskar kan bli verklighet. Det fixar Johan Belund. Det fixar Johan Belund. Enkel gest han gör dig rik. Ordnar drömmar från sin drömfabrik. Plötsligt kanske sjunger du musik som kan höras överallt. När det dagens har han jobbat klart och du vaknar upp till dagens start. Då försvinner han Johan Belund med sitt drömparaply. Ja, om man heter Turesson ska man kanske vara lyckosam i en sån här tävling. Vi får väl se. Det blir kärva bud, för det är många om budet. Det är tre tävlande kvar. Den dirigent som nu närmast oförväget kliver upp framför orkestern heter Lars Beijbom. Trädets rot heter melodi nummer 8, och den som ska sjunga gör annars det i en grupp, i ett helt stars närmare bestämt. Ikväll debuterar han som solist och hans namn är Janne Landegren. Jag är ett väldigt träd, ett gammalt märkligt sten. Genom mitt tak av löv strilar himlens ljus. Om jag kunde få ta min stam och gå bort från det ställe jag står, till ett fjärran land, träden sommar kan. All min tanke går, men för mycket mig hindrar. Mina rötter står fast i den mylla som ger mig min salt. Ingen regn kan ens lindra, ingen vind ger mig rast om den längtan. Tanke på hur det skulle gå med allting som kommer sen. Men för mycket mig hindrar, mina rötter står fast i den.
nummer 8 heter alltså Trädets rot. Och nu är det upp till juryn att bestämma om det där ska bli ett träd som växer upp i himlen. Upp nu igen, för tredje gången på dirigentpulten, Eurovisionsslagerns speciella jojo, Lasse Samuelsson. Och melodi nummer 9 ska sjungas av en flicka som verkligen bör känna sig hemma här där vi är nu, för hon har varit på cirkus många gånger förr i manegen. In under kupolen träder Eva Rydberg. Charlie Chaplin, ja. Gammal biofavorit som kan bli en slager i tv nu också. Vi är framme vid kvällens sista tävlingsbidrag. Och det man tävlar om, det man kämpar om här ikväll, det är alltså en plats i den stora Europafinalen i London den 2 april. Och att det är någonting som är värt att kämpa för, det förstår väl var och en. Jag behöver knappast påminna om hur det har gått för ABBA till exempel. Apropå ABBA är det en grupp som ska få avsluta den här paraden. Det är en grupp på 6 killar och en sjunde kille är beredd att dirigera nu. Anders Berglund. Om en annan grupp handlar det, för den här gruppen på 6 killar har en grupp på 4 andra killar som favoriter. Om Beatles sjunger och spelar nämligen nu den till största delen svenska men också lite skotsk, fransk, italienska konstellationen Forbes. Beatles gav oss sin musik.
Yesterday var den var fin. Alla älskar melodin. Yeah, yeah, yeah. När skivor kom och gick det larm. Grammofonen den gick varm. Alla föll förbi dess charm. Yeah, yeah, yeah. Ja, tänk att det kan bli så kanske att Beatles tävlar för Sverige i London. Vi får se, det var melodi nummer 10 och det där. Nu kan juryn strax börja sitt arbete, eller jurygrupperna. De har alltså hört låtarna förut på ljudband. Och jag kan repetera att röstningen går till så att den låt som inom varje jury får den högsta poängsiffran får 12 poäng från den juryn. Tvåan hos samma jury får 10 poäng och trean får 8 poäng. Och sen följer poängtilldelningen en fallande skala. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 för de låtarna som kommer efter de tre främsta. Juryn kommer att få lite tid på sig och framförallt ska vi friska upp minnet nu på juryn och på oss själva. Med att sända ett litet avsnitt av de här 10 låtarna i repris. Nummer 1, den som vi inledde med, den hette Det bästa som finns och sjöngs av en flicka som hette Lena Andersson. Det bästa som finns i bofinkens sång, i slaget hö och lövkring en midsommarstång, en natt som väntar ut, en sommar utan slut. Det bästa som finns att inte bli våt av morgonens regn som smattrar på takkupans plåt, ändå ha tid att somna om fast klockan har ringt gång. Det bästa som finns, Lena Andersson, ja, var det med melodi nummer 1. Och vilken sång är nummer 2 kallad? Den sjöngs av en duo, Greta och Malou.
Och vilken sång, ja. Det var Greta och Malou som sjöng på melodi nummer 2. Nummer 3 hette Du och jag och sommaren. Mats Rådberg var sångare. Äntligen tillsammans igen. Du och jag och sommaren. Det är den enkla förklaringen. Du och jag och sommaren. Du och jag och sommaren. Du och jag och sommaren, ja, med Mats Rådberg. Vilken sommar? Jo, sommaren 65 med landslaget. Det var melodi nummer 4. Paris köpte enkel biljett. Stannade till i Köpenhamn. Gick omkring ner på Ströget och kände mig fri. Nästa stopp blev Amsterdam. Och jag minns en, ja. Sommaren 65 med landslaget nummer 4. Vi är framme vid nummer 5 i den här snabbreprisen. Ola med Fiola. Och där fick vi se och höra Kenneth Greutz i sällskap med Erik Öst. Man dansar runt som skjorta med sur. Felan ljuder varje refräng. Så dra en låt i moll eller du. Så vi får ta en rejning. Ola med Fiola, det var femmande. Och så ska vi få en liten glimt av sexan. Minns ni den? Minns ni Hollywood heter den? Och den framfördes här för en stund sedan av Thomas Ledin. Jag tycker om din stil, ditt mjuka skratt. Nummer 6 där, ja. Minns du Hollywood med Thomas Ledin? Nummer 7, det var Svante Thuresson som kom in och gestaltade Johan B. Lund. Så här lät den. Johan B. Lund, vem är Johan B. Lund? Mitt i natten kommer han en stund. Johan B. Lund, vem? Johan B. Lund ordnar drömmar åt var sömnig kund. Han går ut och in i alla hem på sitt nattskift mellan 12 och 5. När du sover tungt så är han den som är guide i drömmens land. Ja, vem är Johan B. Lund? I det här fallet var det Svante Thuresson och hans nummer var 7. Nummer 8. Ja, det var Trädets rot som ni fick se och höra framföras av Janne Landegren. Jag är ett väldigt träd, ett gammalt märkligt sted. Genom mitt tak av löv strilar himlens ljus. Om jag kunde få ta min stam och gå bort från det ställe jag står till ett fjärran land. Träden sommar kan dit all min tanke nu går. Trädets rot, ja, det var Janne Landegren som sjöng på melodi nummer 8. Sen kom förstås nummer 9. Då kom Charlie Chaplin, det vill säga en flicka den här gången, nämligen Eva Rydberg. Som jag, alltså ganska liten, men för varje dag ökade aptiten. Du ville bli henne.
Ja, det blev internationellt på slutet här, för efter nummer 9, Charlie Chaplin med Eva Rydberg, kom nummer 10 som handlade om Beatles. Och det var en grupp som framförde den nu senast, Forbes. När skivor kom och gick det larm, gramofonen den gick varm, alla föll för Beatles charm. Yeah, yeah, yeah. Ja, blir det den eller blir det någon av de andra? Ja, någon blir det ju. Och vilken det blir, det får vi se så småningom. Vilken är er favorit och vilken är juryns? Det blir till att fundera en stund både för er och för juryn. Juryn ska få en stund på sig, tiden över Aktuellt och TV-nytt, och sen är vi tillbaka. Men det är lite tid kvar fram till Aktuellt, och då tänkte vi låta er minnas några andra favoriter. Inte från ikväll, men från tidigare år. Några svenska representanter i Eurovisionsslagen. Nog kommer ni ihåg de här. Sommaren som aldrig säger nej,
Waterloo och Jenny Jenny. Ja, det har varit de tre senaste årens svenska bidrag till Eurovisionens Melodi Grand Prix. Vilket som blir 1977 års svenska bidrag, ja, det håller vår folkjury just på att grubbla över. Och vilket det blir får vi veta när den förhoppningsvis spännande omröstningen börjar om drygt en halvtimme. Då är vi tillbaka härifrån Cirkus efter Aktuellt alltså. Välkomna tillbaka till Cirkus och den svenska uttagningen till Eurovisionens Melodi Grand Prix 1977. 10 melodier har tävlat tidigare ikväll. En av dem ska representera Sverige vid finalen i London den 2 april. Vi ska strax rösta, men först ska vi påminna er om vilka 10 låtar det var vi visade och hörde förut. Nummer 1 kallades Det bästa som finns och sjöngs av Lena Andersson. Det bästa som finns är bofinkens sång, nyslaget hö och lövkringen midsommarstång. En natt som väntar ut, en sommar utan slut. Det bästa som finns att inte bli våt av morgonens regn som smattrar på takkupans plåt. Ändå ha tid att somna om fast klockan har redan gått. Det bästa som finns kallas den där låten och det var nummer 1. Lena Andersson sjöng den. Greta och Malou har nummer 2 med ett stycke som är kallat Åh, vilken sång. Vilken sång, ja. Den sången har nummer 2. Nummer 3 har en annan sång som är kallad Du och jag och sommaren. Mats Rådberg är artisten. Du och jag och sommaren, äntligen tillsammans igen. Du och jag och sommaren, det är den enkla förklaringen. Du och jag och sommaren. Du och jag och sommaren. Du och jag och sommaren nummer 3 med Mats Rådberg. Det härliga sommartemat, det finns i låt nummer 4 också. Sommaren 65 presenterad av landslaget. Så till Paris köpte enkel biljett. Stannade till i Köpenhamn. Gick omkring ner på Ströget och kände mig fri. Nästa stopp blev Amsterdam. Och jag minns en, jag minns. Ja, ni minns förstås också sommaren 65. Det var nummer 4 det här med landslaget. Nummer 5 minns ni väl med? Ola med Fiola med Kenneth Greutz och Erik Öst. Man dansar runt så skjortan blir sur. Felan ljuder varje refräng. Så dra en låt.
Den duon var Kenneth Greutz och Erik Öst, och den melodin var nummer 5, Ola med Fiola. Nummer 6, Minns du Hollywood, framförd av Thomas Ledin. Jag tycker om din stil, ditt mjuka skratt. Thomas Ledin tar chansen med Minns du Hollywood, melodi nummer 6. Svante Turesson vill också vara med och ta chansen. Han gör det med ett stycke som heter Johan B. Lund och som har nummer 7. Johan B. Lund, vem är Johan B. Lund? Mitt i natten kommer han en stund. Johan B. Lund, vem? Johan B. Lund ordnar drömmar åt var sömnig kund. Han går ut och in i alla hem på sitt nattskift mellan 12 och 5. När du sover tungt så är han den som är guide i drömmens land. Ja, där hade vi 7:an. Johan B. Lund med Svante Turesson. 3 glada gossar i rad. Efter Thomas Ledin och Svante Turesson kom Janne Landegren med ett stycke som heter Trädets rot. Jag är ett väldigt träd, ett gammalt märkligt sted. Genom mitt tak av löv strilar himlens ljus. Om jag kunde få ta min stam och gå bort från det ställe jag står, till ett fjärran land. Träden sommar kan dit all min tanke gå. Ja, Trädets rot med Janne Landegren, det var nummer 8. 9 och näst sist i den här raden, Charlie Chaplin. Den som sjöng om honom och som gestaltade honom var Eva Rydberg. Charlie Chaplin med Eva Rydberg, melodi nummer 9. Beatles handlade de om på den sista melodin. Beatles heter den också. Den framförs av Forbes och numret är alltså 10. När skivor kom och gick det larm, gramofonen den gick varm. Alla föll för Beatles varm. Yeah, yeah, yeah. Beatles med Forbes, det var nummer 10. Nu har ni sett och hört låtarna en gång till. Och nu ska varje jurygrupp vara färdig, för nu ska vi gå till omröstning. Jag kan repetera att jurymedlemmarna alltså har satt sina poäng på varje låt. 1-5 poäng på varje låt. Sen har ordföranden i varje jury räknat ihop resultatet. Och nu ska han meddela det till oss. Han kommer att ge 12 poäng till den låt som har den högsta poängsiffran hos juryn i fråga. 10 poäng till den som är tvåa, 8 till den som är trea och så 7, 6, 5, 4, 3, 2 och 1 poäng.
Ingen blir utan poäng alltså. Alla får. Vi ska titta på vår poängtavla som ser ut på det här viset. Där ser ni de 10 låtarna. Vi ska börja med att anropa den första juryn. Den finns i Luleå och Jan Paolo ska sitta där som ordförande. Hör du mig? Hallå, jag hör bra, ja. Välkommen och jag hoppas att ni har kunnat enas om röstsiffror. Då, juryns svar är att melodi nummer 1 har fått 2 poäng. Melodi nummer 1 får från Luleå 2 poäng. Melodi nummer 2, 5 poäng. Melodi nummer 2 får 5 poäng. Nummer 3, 1 poäng. Nummer 3 får 1 poäng. Nummer 4, 7 poäng. Nummer 4 får en 7a. Nummer 5, 3 poäng. Melodi nummer 5, 3 poäng. Nummer 6, 4 poäng. Nummer 6, 4 poäng. Nummer 7, 8 poäng. Nummer 7, 8 poäng. Nummer 8, 10 poäng. 8, 10 poäng. Nummer 9, 6 poäng. Nummer 9, 6 poäng. Och nummer 10, 12 poäng. Och nummer 10 får 12 poäng från Luleå. Tack så mycket Luleå-juryn och Jan Paolo. Vi går vidare i geografin till Falun. Bengt Polo Johansson. Ja, vi finns här i Falun och röst. Där i Falun, och ja. Ni har röstat, får vi höra hur? Melodi nummer 1, 1 poäng. Melodi nummer 1 får 1 poäng från Falun. Melodi nummer 2, 4 poäng. Nummer 2 får 4. 3 får 2 poäng. Trean får en 2a. Melodi nummer 4, 3 poäng. Nummer 4 får alltså 3 poäng. Nummer 5, 10 poäng. Nummer 5, 10. Melodi nummer 6, 6 poäng. Sexan får en 6a. Melodi nummer 7, 12 poäng. Nummer 7 får 12 poäng. 8, 5 poäng. 8 ska ha 5. 9, 8 poäng. Nummer 9 får 8 poäng. Och slutligen melodi 10 får 7 poäng. Nummer 10 får 7 poäng från Falun. Tack Falun och Bengt Polo. Tack. Om vi tittar på tavlan ser vi att i ledningen efter 2 röstningsomgångar är melodi nummer 7 Johan B. Lund med 20 poäng. Tätt följd av nummer 10 Beatles som har 19 poäng. Karlstadjuryn står i tur. Ulf Schenkmanis, hallå, hallå. Hallå, hallå. Välkomna hit. Tackar. Kan vi få era siffror? Melodi nummer 1, 8 poäng. Från Karlstad får melodi nummer 1, 8 poäng. Melodi nummer 2, 5 poäng. Nummer 2, 5 poäng. Nummer 3, 2 poäng. Nummer 3 får 2 poäng från Värmland. Nummer 4 får 7 poäng. Ja, 7 poäng till nummer 4. Och till nummer 5, 4 poäng. 4 till nummer 5, ja. Melodi nummer 6, 12 poäng. Tolvan går alltså till melodi nummer 6. Och till melodi nummer 7, 1 poäng. Här svänger det. Nummer 7 får 1 poäng. Melodi nummer 8, 6 poäng. Nummer 8, 6 poäng. Nummer 9, 3 poäng. 9, 3 poäng. Och nummer 10, 10 poäng.
Och nummer 10 rycker fram med 10 poäng. Tack Karlstad och tack Ulf Schenkmanis. Nummer 10, Beatles, i ledningen nu med 29 poäng. Och sen har vi med 22 poäng på andra plats nummer 6, Minns du Hollywood. Och sen är det tätt på given efter sexan också. Göteborg ska vara med oss och där ska Rune Rustman finnas. Här är Göteborg och den röstresultat vi kan lämna. Melodi nummer 1, 8 poäng. Nummer 1 får 8 poäng från västkusten. Melodi nummer 2, 7 poäng. Nummer 2 ger ni 7 poäng. Melodi nummer 3, 2 poäng. Nummer 3 får alltså 2 poäng. Nummer 4, 3 poäng. Nummer 4, 3 poäng. Nummer 5, 1 poäng. 1 poäng till nummer 5. Nummer 6, 12 poäng. Nummer 6, 12 poäng. Melodi nummer 7, 10 poäng. Nummer 7 får 10 poäng. Nummer 8, 4 poäng. Melodi nummer 8, 4 poäng, ja. Och melodi nummer 9, 5 poäng. Er femma ger ni till melodi nummer 9. Och slutligen melodi nummer 10, 6 poäng. Melodi nummer 10 får 6 poäng. Därmed ser vi att melodi nummer 10, Beatles, behåller ledningen 35 poäng. En poäng före nummer 6, Minns du Hollywood. Då ska vi höra och se om siffrorna ändras. Det gör de, men hur mycket? Umeå och Fredrik Börjman, hallå. Ja, tjena Uffe. Vi ska nog ändra på det där. Ja, men vi inleder starkt som Karlstad Göteborg, melodi nummer 1, 8 poäng. Du säger 8 poäng till melodi nummer 1, ja. Sen klipper vi till tvåan, får 6 poäng. Tvåan får 6 poäng och tackar säkert för det. Melodi nummer 3, 2 poäng. Och nummer 3 får en tvåa till. Melodi nummer 4 får 4 poäng. Melodi nummer 4, 4 poäng. Och melodi nummer 5, 5 poäng. Två avgjorda alltså. Nummer 5, 5 poäng. Melodi nummer 6, 1 poäng. Nummer 6 får 1 poäng från Umeå. Melodi nummer 7, 3 poäng. Nummer 7, 3 poäng. Och eftersom Umeå är björkarnas stad så ger vi melodi nummer 8, 10 poäng. 10 poäng till 8 från björkarnas stad, jaha. Melodi nummer 9, 7 poäng. Och då bröstar vi av 12an. Jaha. Nummer 9 och 7 poäng, ja. Varsågod. Då klipper vi till med 12an på 10an då. Beatles gillar man i Umeå. Beatles får 12 poäng, har 47 och leder. Men nu har vi två på andra plats med 35 poäng var. Det är nummer 6, Minns du Hollywood, och nummer 8, Trädets ros, rot ska det vara. Tack så mycket Umeå och Fredrik Borgman. Örebro och Maud Nylin. Ja. Hej, välkomna. Tack så mycket. Får vi lite siffror från er? Ja, melodi nummer 1, 2 poäng. Ettan, 2 poäng. Nummer 2, 10 poäng. Nummer 2, 10 poäng. Melodi nummer 3, 4 poäng. Nummer 3 får 4 poäng. Nummer 4, 8 poäng. Nummer 4, 8. Nummer 5, 6 poäng. Nummer 5, 6 poäng. Melodi nummer 6, 5 poäng. Nummer 6 får 5 poäng. Nummer 7, 7 poäng. Nummer 7, 7 poäng. Och nummer 8, 1 poäng. 8, 1 poäng. Nummer 9, 3 poäng. Nummer 9, 3 poäng. Och nummer 10, 12 poäng. Tack för det, Örebro och Maud Nylin. 12 poäng från er till melodi nummer 10 ger den 59 och den drar i detta läge ifrån. Nu leder den
före nummer 7, Johan B. Lund, som har 41 poäng. Lars Ture Ljungdahl i Norrköping. Ja, jag finns med här och vår jury har röstat så här. Melodi nummer 1, 3 poäng. 1, 3 poäng. Melodi nummer 2, 10 poäng. En 10 till nummer 2, ja. Melodi nummer 3, 1 poäng. Nummer 3 får 1 poäng. Nummer 4 får 6 poäng. 4 får 6 poäng. Nummer 5, 4 poäng. Nummer 5 får 4. Nummer 6 får 7 poäng. 7 poäng till nummer 6. Melodi nummer 7 får 8 poäng. Och 8 till nummer 7, ja. Och melodi nummer 8 får 5 poäng. Nummer 8 ger ni 5 poäng. Melodi nummer 9 ger vi 2 poäng. Nummer 9 och 2 poäng. Återstår 12 poäng som ger till melodi nummer 10. Nummer 10 ger ni 12 poäng. Det betyder 71 poäng till den. På andra plats nu Johan B. Lunden har 49 och det har nummer 7. Tack ska ni ha i Norrköping genom Lars Ture Ljungdahl. Så går vi så långt söderut vi kan komma i det här sammanhanget till Malmö och Bengt Roslund som är ordförande där. Jaha, och här kommer våra poäng. Melodi nummer 1, 7 poäng. Nummer 1 får 7 poäng. Nummer 2, 6 poäng. Nummer 2 får 6 poäng från Malmö. 3 får 1 poäng. Till trean skickar ni 1 poäng. Och melodi nummer 4 får 12 poäng. Nummer 4 ger ni 12 poäng. Nummer 5, 4 poäng. 5, 4 poäng. Nummer 6, 3 poäng. Nummer 6, 3 poäng. Och melodi nummer 7 får 8 poäng. Nummer 7, 8 poäng. Nummer 8 får 2 poäng. Nummer 8, 2 poäng. Nummer 9, 5 poäng. Nummer 9, 5 poäng. Och melodi nummer 10, 10 poäng. Och nummer 10 får 10 poäng. Tack ska ni ha i Malmö. Tack Bengt Roslund. Beatles nummer 10 med Forbes har 81 poäng nu. Sen har vi en 57, ja. Och det är Johan B. Lund som har så mycket. Nu ska vi hamna i Sundsvall hos Maritta Selin om allt står rätt till. Hallå. Ja, hallå. Det står rätt till får vi hoppas. Och melodi nummer 1, 3 poäng. Nummer 2. Ett ögonblick. Ettan, 3 poäng, ja. Nummer 2, 10 poäng. Nummer 2, 10 poäng. Nummer 3, 2 poäng. Nummer 3 får 2 poäng. Nummer 4, 8 poäng. Nummer 4, 8 poäng. Nummer 5, 1 poäng. Nummer 5 får 1 poäng. Nummer 6, 4 poäng. Nummer 6, 4 poäng. Nummer 7, 6 poäng. Nummer 7, 6 poäng. Nummer 8, 5 poäng. Nummer 8, 5 poäng från Sundsvall. Och nummer 9, 7 poäng. Nummer 9, 7 poäng. Och till slut då nummer 10, 12 poäng. Och nummer 10, 12 poäng. Ja, det står 93 på tavlan nu för Beatles. 93 poäng alltså. 63 har nummer 2, Å vilken sång, och nummer 7, Johan B. Lund. Två jurygrupper kvar. En av dem sitter i Växjö och mitt i den gruppen sitter Sven-Olof Olsson, tror jag. Ja, stämmer bra. Hur har ni röstat? Här är värderingarna nere i Växjö. Melodi nummer 1, 10 poäng. Nummer 1, 10 poäng. Melodi nummer 2, 2 poäng. Nummer 2 får 2 poäng. Melodi nummer 3, 1 poäng. Nummer 3, 1 poäng, ja. Och nummer 4,
5 poäng. Till nummer 4 ger Växjö 5 poäng. Nummer 5, 7 poäng. Nummer 5, 7 poäng. Och melodi nummer 6, 3 poäng. Nummer 6 får 3 poäng. Melodi nummer 7, 8 poäng. Nummer 7 får 8 poäng. Melodi nummer 8, 4 poäng. 4 poängare till melodi nummer 8. Och nummer 9, 6 poäng. Nummer 9, 6 poäng, och då blir det alltså... Vara följer att nummer 10 får 12 poäng. Ytterligare en 12 poängare till melodi nummer 10. Den kommer upp i 105 poäng. 105 alltså för nummer 10. Sen har vi 65 för... Ja, vi har 71 till och med för nummer 7, Johan B. Lund, som ligger tvåa med det. Tack ska ni ha i Växjö. Och vi kopplar in Stockholm. Hallå, Sven Lindahl. Här har du nummer 1, 3 poäng. Nummer 1 ger ni 3 poäng, ja. Nummer 2, 7 poäng. 2, 7 poäng. Nummer 3, 1 poäng. Nummer 3, 1 poäng. Nummer 4, 10 poäng. Nummer 4 får 10 poäng av Stockholm. Nummer 5, 2 poäng. Nummer 5, 2 poäng, ja. Nummer 6, 6 poäng. Nummer 6, 6 poäng. Sjuan, 4 poäng. Melodi, 7, 4 poäng. 8, 8. Oavgjort, 8, 8. Nummer 9, 5 poäng. Nummer 9 får 5 poäng. 10, 12. Och nummer 10, 12 poäng. Som vi ser på poängtavlan har den högsta poängsiffran 117 tillfallit melodi nummer 10, Beatles. Och det blir alltså 1977 års segermelodi. Fuskalas för det. Forbes kom över här och Anders Berglund går över dit för att så småningom dirigera. Forbes är alltså den här färggranna gruppen, och vem svarar för er? Vem är kapellmästare? Är det Forbes själv? Ja, tyvärr. Grattis, jättegrattis från hela publiken, från alla tittare och från oss i redaktionen. Tack så mycket för det. Jag är jätteglad. Kan nästan tänka mig det, ja. Den här låten Beatles, vad är det nu som gör den till en segrare? Jag vet inte. Kanske att det är en grupp och vi är en grupp. Jag vet inte. Det är svårt att säga. Beatles har ju alltid varit bra. Ja, väldigt bra. Beatles har ju varit i London förut också. Ja, precis som vi. Nästan. Vem som har skrivit den, ska vi suga på den karamellen en liten stund till? För det är ju hemligt än så länge. Ja. Eller är det inte det? Nej, vi plockar fram de här kuverten med segraren. Och ber dig att ta emot. Eller vem ska ha det här? Hur ska vi göra med det här? Diplomet, vem ska det hänga hos? Claes kan ta det. Diplom står det, och där står det också vem som är låtskrivare. Det kan du läsa upp. Ja, det är Sven-Olof Bagge, och det är jag som heter Claes Bure. Som har gjort låten, ja. Sven-Olof Bagge var snäll och kom fram. Då ska vi att få lyssna på segerlåten en gång till. Era instrument står där. 1977 års segrare är alltså Beatles. Av och med Forbes. Och av Sven-Olof Bagge också. Varsågoda!
sin musik. Yesterday var den var fin. Alla älskar melodin. Yeah, yeah, yeah. När skivor kom då gick det larm. Grammofonen den gick varm. Alla föll för Beatles farm. Yeah, yeah, yeah. Många gick och nynna på A Holiday's Night fast de var små. Farfars far kan ge svar vem de har. Beatles. Världen var en stor slag. Och där stod vi rad i rad. Njöt av varje fin ballad. Forbes, priset ska ni få också, för det är ju faktiskt en check som ska delas ut också. En check som det står en stor summa pengar på. Varsågod, 1 000 kronor från Sveriges Radios bank, utställd på Sven-Olof Bagge och Claes Bure. Och så diplomet då som jag behöll, men det ska du få tillbaka ja, där. Sen har vi ju faktiskt fler priser och fler pristagare. Vi ses i London den 2 april. Forbes och Beatles och vi. Andra pris gick alltså till den melodi som hade nummer 7 och hette Johan B. Lund. Den fick 75 poäng. Och då ber vi att Svante Tureson, artisten, kommer fram liksom Åke Larsén och Per Arne Eklund som har gjort text och musik. Välkomna. Och Kenneth Stag som har dirigerat. Var har vi? Här har vi textförfattare och kompositör, ja, som får en check. Varsågod. Som får ett diplom. Varsågod. Och en enorm applåd förstås. Tredje pris går till melodi nummer 4. Sommaren 65. Text och musik, Lars Lindbom, som ingår i landslaget som framförde låten. Lars Lindbom i landslaget. Välkomna hela landslaget och speciellt välkommen då Lars Lindbom som ska få checken. Och diplomet. Och lika stor applåd förstås. Listan.
segrade alltså melodi nummer 10, Beatles. På andra plats melodi nummer 7, Johan B. Lund, och på tredje melodi nummer 4, Sommaren 65. På fjärde plats melodi nummer 2, Åh vilken sång, med 72 poäng. På femte plats melodi nummer 6, Minst i Hollywood, med 63 poäng. På sjätte plats melodi nummer 8, Trädets rot, som fick 60 poäng. På sjunde plats melodi nummer 9, Charlie Chaplin, 57 poäng. På åttonde plats melodi nummer 1, Det bästa som finns, 55 poäng. På nionde plats melodi nummer 5, Ola med fiola, 47 poäng. Och på tionde plats melodi nummer 3, Du och jag och sommaren, 19 poäng. Vi tackar för ikväll, vi ses och hörs igen från Wembley i London den 2 april. God afton! Yesterday var den var fin. Alla älskar melodin. Yeah, yeah, yeah. När skivor kom då gick det larm. Grammofonen den gick varm. Alla föll för Beatles charm. Yeah, yeah.